på väg till Johios hotellrum. Och han är nog den här deltävlingens största rockstar, tycker jag i alla fall. Han både syns och hörs, framförallt syns han. Han får mig att framstå som färglös. Jag tänker fråga lite om hur han hamnade här, hur han hamnade framförallt i Japan. Får se. Hej! Hej! Du slog igenom i Japan med i genren Whistle K. Hur kommer det sig att du hamnade där överhuvudtaget? Jag var väldigt intresserad, eller har varit väldigt intresserad av Japan sedan jag var väldigt liten. Och när jag är intresserad av någonting så slutar jag aldrig ta reda på saker. Så att jag hamnar liksom i fack, i det lilla facket jag är intresserad av. Så hamnar jag i fack där också och blir intresserad av en liten sak inom det. Så att jag slutar aldrig intressera mig inom det ämnet. Vad är Whistle K för de som inte känner till det? Kolla på mig bara. om man ska förklara det så är det väl ungefär japanernas svar på glamrock, fast det inte har med musiken att göra alls. Utan det som binder ihop genren är bara utseendet. Har du ett intresse för mode, för kläder, eller är det att du spelar ut din karaktär fullt ut? Det är nog lite både och, tror jag. Jag vill ju alltid ha snygga kläder på mig, även när jag inte ska göra något speciellt, även om jag går ut och äter mat. Sen när jag är hemma ensam så spelar det inte så stor roll. Då kan jag sitta i pyjamasbyxor som är skitfula liksom. Det spelar inte så stor roll. Men just på såna här ställen där ändå folk ser mig och där media ser mig, då vill jag se bra ut även när jag inte har smink på mig. Men hur kommer det sig? Är du osäker på något sätt i grunden, men du får självförtroende när du får på dig kläderna, eller är det... Nej, jag är inte osäker, men jag är inte en social människa på det sättet. Jag gillar att sitta hemma i min soffa själv eller med mina närmaste kompisar eller någonting. Jag har varit the good boy, mamas boy typ. Du heter ju faktiskt Johio, fast med en annan stavning i andra namn. Du döpte det. Du har ju släktingar som är inom musikbranschen. Tror du att de tänkte sig att nu är vi honom ett artistnamn? Nej, alltså jag har faktiskt en väldigt bra historia som blev ännu bättre för någon vecka sedan. Och det här är faktiskt 100% sant, och folk får säga att det inte är det. Men visst, men jag är lika chockad som de som kommer kolla här. Så här är det. Jag blev döpt i Johio för att min mamma och pappa lyssnade på en opera på en söndagsmorgon när de vaknade upp. Kolla 10 minuter ungefär, så sjöng de Johio. Och då skojar de att får vi en son någon gång så ska han heta Johio. Och då blev min mamma gravid typ ett år efter kanske. Och så hette jag Johio i magen hela tiden. Sen när jag kom ut så döpte de mig till det. Men sen så hittade vi en grej nu som är så läskig så det finns inte. Och det är sångaren i ett annat band som jag känner går en klassisk sångkurs i Vadstena. Så han messade en bild där det stod Johio i noterna och så skrev han haha. Och då skrev jag till honom, men du har ju hittat min opera, där vart jag är döpt från, nu kan jag bevisa det, äntligen. För att de har inte vetat vilken opera det har varit. Nu vet jag att den heter Tranfjädrarna. Och det är alltså en opera som är baserad på en japansk folksaga. Och musiken är skriven av en svensk som även är pappa till en som jobbar på Universal, som jobbar med mig nu. Det är ju sjukt. Och han stavar Johio exakt som jag stavar det nu. Med i-et istället för i-et. Ja, med i-et. Så att det här är bara så konstigt så det finns inte. Nu när vi hittade alla pusselbitar bara lades ihop. Men du, vad tyckte du om låten då? Vad tyckte du om opera? Var den bra? Ja, det var ju... Ja, det var en bra opera. Alltså det var, men det var så här, det var så konstigt att det just handlade om någonting från Japan. Och så var det en svensk som hade skrivit musiken, alltså baserat på en japansk folksaga liksom. Det var meningen att du skulle hitta... Det här var meningen att jag skulle vara svensk och hålla på i Japan. Och det intresset har jag bara hittat själv. Det är liksom ingen i min släkt som har haft det intresset alls. Utan det har jag glidit in på själv, så att det... Nu tror jag på högre makter, typ. Men du är från Sundsvall. Mm. När du kommer tillbaka, det är en ganska liten stad. Vad tänker folk? Vad säger folk? För du sticker ju ut. Är folk stolta, eller tycker folk så här, men oj, vad extrem han. Jag kan tänka, nu är jag inte uppvuxen i en småstad, men jag kan tänka mig att folk har åsikter. När jag började sminka mig i sexan vardagligen, då var det bara liksom lite
lite eyeliner och foundation typ. Och det var ju innan jag blev artist. Men då ville jag smink i skolan. Det bestämde jag mig för. Och då var det ju mycket åsikter. Självklart. Men jag har liksom aldrig brytt mig om det där. Överhuvudtaget. Och sen när vi startade mitt band Remedy, där jag spelade gitarr då. Vi är också så visuella som jag är allihopa. Så vi är nog det mest hatade bandet inom bandvärlden i Sundsvall. Alla andra band hatar oss. Tycker att vi är bögar och allt möjligt. Och folk har inte riktigt kunnat acceptera det där någonsin. Nu däremot så hör det liksom av sig folk från som jag inte träffat på flera år, som aldrig har varit mina kompisar överhuvudtaget och typ skrattat bakom ryggen. Det är så här, åh, det går så bra för dig, och liksom skryter för andra, bara han har gått i min klass och sådana där tönterier liksom. Och jag svarar inte ens för att det är så fejkat alltihop. Så nu går det bra helt plötsligt, bara för att media och den stora massan uppmärksammar det, då går det jättebra och tycker att det är bra. Men inte när man gjorde någonting som ingen brydde sig om, men man gjorde någonting annorlunda. Då är det bara annorlunda och konstigt och bort. Klockrent att du dissar dem senare, tycker jag. Nu med Melodifestivalen, vad tror du att dina japanska fans skulle tycka om den här låten? Du sjunger på engelska. Ligger det någonstans inom ramen med det du brukar göra? Eller vad tror du? Hur kommer de reagera? Eftersom det är så många andra låtskrivare med och som har hållit på med Melodifestivalen förut mycket, så är den här låten väldigt västerländsk. Och det är ingenting jag skulle släppa i Japan. Jag menar, de japanska fansen skulle säkert tycka låten var bra, men det är inte någonting som jag gör vanligtvis. Men det blir också som ett experiment nu på svenska folket. Ska vi se om de lyckas se förbi mitt utseende, eller om de hyllar mitt utseende, eller om de trackar ner för mitt utseende helt. Det återstår att se, men det blir som ett experiment och det är ganska kul. Du kommer ju inte köra med klänning och hela den grejen på scen, eller kommer det vara en västerländsk Yohio? Det blir inte västerländskt utseendemässigt alls faktiskt. Hela bandet kommer vara stylat och sminkat väldigt japanskt, om man säger så. Men det är inte klänning, eftersom att jag tycker att det har uppmärksammats för mycket med klänningsbiten. Och det läggs ingen fokus på att jag faktiskt gör musik och är artist också. Och jag vill att folk ska fatta att jag faktiskt gör musik. Just därför så tonar jag ner klänningsgrejen just nu under Melodifestivalen, så inte bara det som får fokus, utan faktiskt också artistbiten. Så du kommer sticka ut lite ändå, kanske som jag? Ja, vi kommer sticka ut, det kan vara det, men det blir ingen klänning, det är väl ändå. Det är att du ska få lära mig en grej på japanska. Mm. Jag heter Mallory och jag är en schlagerfågel, hur skulle man säga det? Okej, vad sa du? Hej, jag heter... Melody. Hej, jag heter Melody. Okej, du kan säga... Hajimemashite Melody tomoshimasu. Hajimemashite Melody tomoshimasu. Mm. Det är väldigt formellt och fint. Då är det mer trevligt att träffas. Jag kallas för Melody. Kan du säga... Watashi wa shurageru tori desu. Watashi wa... Jag är... Shurageru... Tori. Des. Tori är fågel. Jag slager, så gjorde det bara en japansk uttal för det. Då hittar du, då är des är slager nu på japanska. Des säger det är vi. Ungefär. Jaha. Men var köper du oftast dina kläder någonstans? Det är oftast i ett ställe som heter Harajuku i Japan, Tokyo. Okay. Det här märket Super Lovers är ett av mina favoriter. Men det är ett känt märke i Japan, eller är det... Alltså... I kretsarna, ja. I de som håller på med sånt här mode, så är det ett av de bästa. Den här hade jag faktiskt på mig i min första engelska musikvideo. Ja, den här fick jag faktiskt av ett fan. Aha. Skickade den hit till mig. Det är mycket rosa, är det liksom ett signum med det märket, eller är det att du helst gillar rosa grejer? Jag gillar rosa. Ja. Jag har rosa hela mitt kök, alla mina stekpannor och allting är rosa. Cool. Skulle du säga att du är intresserad av mode? Ja, kanske inte så jättemycket för västerländskt mode, men asiatiskt, koreanskt och japanskt mode är väldigt snyggt. Men du hade hittat någonting i Sverige som du gillade? Mycket silver och glitter nu som jag har på scen. Jag tror det var på galapremiären av The Hobbit. Okej. Jag skulle ha under min kavaj. Så det är ganska nice. Vad är du alltid packar ner i resväskan? Finns det någonting som du, om du glömmer, så är det så här, nej, nu går det åt helvete. Ja, den här. Det bögaste jag har. Det är
ansiktsvatten. Och den här köpte jag också på Gina Tricot faktiskt. En silver kavaj. Och så har du ändå fått med något lite rosa. Ja, jag har satt på. Hur skulle du beskriva din stil med typ tre ord? Oj. Ja, alltså på scen eller privat? Privat. Det är bekvämt, stiligt.